Filma då, gärna. Då står vi här med partygänget. Är det en partylåt? Är det också Skötebro? Norrköping. Jag är från Linköping. Gatan upp och gatan ner, vet du. Jag får alltid få höra det. Ja, håll kameran längre bort. Håll den så du är med dig mycket snyggare. Hur går det? Kornmårdstrån. Ska jag vara med? Ja, absolut. Om du vill. Ja, vi vill att ska jag stå jämte då? Ja, kom. Ja, gör det. Ställ oss jämte. Kan du filma? För du inte göra filmar? Perfekt. Då kör du inte ut. Jag fick det intrycket att det är en riktig partylåt, det har jag rätt. Jag tycker det är en riktig partylåt som ska spelas från hela vägen från Norrköping till Linköping. Hallå, vad tyckte du om låten? Det var enorm energi, fotbollskörer. Ja, det var det. Och jag vill gärna se er båda med kalsonger. Nej, vill du tjejerna vill nog det. Ja, du också. Vi kan ta det här som en bonus. Gillar du låten? Seriöst, det var ett enormt drag. Eller för fan vad kul, för dig så ska vi göra det bästa av imorgon. Det ser jag som. Ja, men fan vad vad har ni att säga till era fans? Till alla i Norrköping. Till alla våra fans, vi älskar er. Ja, där är kameran. Vi vill bara säga hashtag Kristina / Samir Badran. Nu hörs vi. Puss. Jag tackar så mycket. Tack så mycket. Vad var det för tidning du kom ifrån? Faktum. Just det. Ja. Tack så mycket. Jag kan inte släppa det där. Det är roligt. Och lite galna upptåg. Lite galna upptåg. Ja. Tack så mycket. Inga problem.